Hej YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det är dags för en hide and seek. Men inte vilken hide and seek som helst. Vi kör att alla blir små. Så vi har en sån förkrympningsmaskin här. Spring in dit. Emma, kör. Kolla nu. Och hon försvinner in. Hon blir pytteliten. Och alla kommer gömma sig när de är små som myror typ. Innan vi drar igång. Tumma upp videon om ni har sett den här videon. Eller den här filmen. Älskling och krympte barnen. Och om ni gillar mina hide and seek videos. Prenumerera, ta på ringklockan, använd Kevster under Support Creator och kolla in min Kevster-merch. I slutet av månaden så kommer det vara fri frakt med, så håll koll på det. Nu ska alla de här springa och gömma sig som små kryp. Så vi kör rakt in i videon nu. Okej, okay, spring, spring! 5 sekunder, sen är vi helt tysta. Den som pratar åker ut. Nu kommer jag, nu är vi tysta. Tjo! Okej. Okay. Tänk så hade någon suttit här. Rasik! Det är ett skämt. Jag är så hela tiden. Alltså. Det är ett skämt. Oh, vi har en ny person som är sämst på att gömma sig. Och det är Rasik. Rasik. Vem var det som är den sämsta? Rasik har fan. Jag tror det är rekord hur fort jag hittar någon. Det måste vara ett rekord. Det var rekord, YouTube! Alltså, hur? Okej. All right, vi har hittat en person. Ni får vara lite tysta så jag hör om någon rör på sig. All right, vi har hittat en person. Jävla ägd. Det är sjukt, jag är ändå inte dåliga gömställen, men ändå hittar mig först. Okej. Det var någon bugg, okej. Okay. All right. Då går vi. Nej. Åh jävlar, behöver kolla igenom hela här. Hallå? Hittat. Nej, okej. Okay. Hittat. Nej, okej. Okay. Jag ska bara testa er. Okej, okay, jag tror någon sitter här eller. Fick ni grapple med? Aj. Nej, jag skojar. Fan, vad jag är torr ibland. Jag är så jävla torr. Är det någon som sitter under? Okej. Okay. Nej, jag vet inte. Han kanske mutar sig mycket. Jag har inte mutat. Här. Nej, okej då. Här sitter någon. Nej, jag trodde någon satt där, YouTube. På riktigt. Jag hoppar med på den här. Oj. Oh. Det var ändå bra gömställen på den här kartan. Jag ska inte ljuga. Men hoppa då, din jävla gubbjävel. Trilla ner av misstag. Nej, men rövsmör heter inte någon. Okej, okay. All right. Nu går vi vidare. Två personer hittade. Oj. Okej. Tjubba. Här är en båt. Okej. Okay. Varför ska man knoppa här? Åh, vad är det här? Men tyst. En myrhål. Här nere sitter nog Emma och luktar illa, tror jag. Sitter du där, Emma, och luktar illa? Jävel. Nej. Fan, vad coolt! En fisk, ligger du här inne? Hallå! Nej, jag skojar. Jag är så jävla torr. YouTube, det är viktigt att ha roligt i livet, har jag kommit fram till. Wilbubber! Hittad, YouTube. Oj. Oläbbigt. Hallå, streak. Nej! Yeah. Hallå, Pink, eller? Ni rörde på er, tror jag. Snäll. Ni typ rörde på er, tror jag. Nej, det gjorde jag. Ja, det gjorde du, vet. Det gjorde du. Hej, hammar, habak, joni, banonis. Hittad. Okej, vi kollar nu. Jag trodde du skulle alltid hitta det där gömstället. YouTube, det var inte bumtället, men det gjorde jag för jag är bäst på Aidens. Okej, men softa lite nu då. Vad har vi vatt nu? Vi har ju hittat varenda jävla... Eller vi har hittat de mesta, tror jag. Oj, nej men hittade jag Mimmi? Jag skulle ju aldrig hitta dig, Mimmi. Visse! Det är 6 personer kvar. YouTube, var sitter de andra 6 personerna? Ett bra gömställe, du kommer aldrig hitta dem. Jag hade för... Åh, vem är jag spickar? Skulle ni säga så här, jag gillar myror. Ja, men jag gillar myror. När man var liten så käkade man ju såhär pissmyror jämt. När man var typ 7 eller något. Det är hallå Batman!
Batman! Det går ju mer tid. All right, vi hittar... Nu slutar vi prata om pissmyror, okej? Okay? Det var ju du som började. Exakt. Vi blir chatt. Tack så mycket. Nej, bra. Varsågod. Vänta lite! Hon är bara någon initiativa. Vad fan har hänt här? Kan man... Åh! Oh! Hur fan hittade du den? Ja, Charlie! Hur fan hittade du den? Jo, men jag tänkte gömma mig för man... Jo, ni har fuskat! Han är fuskis! YouTube, nu är det fyra stycken som lever. Alla skriver Joni Pissmyra. Ja. Joni Pissmyra. Nej, Joni Pissmyra är Roni. Okej. Okay. Joni Banone. Joni Banone är det faktiskt. Nej, det är Joni, Joni Pissmyra. Han erkänner att han checkat pissmyror. Okej, okay, lyssna nu då. Nu jävla är det fyra stycken som lever. Så innan där är skinnat. Sitter du i en låda? Vänta, vänta, vänta. Nej. Är det Darres taktik? Den som sitter i lådan. Nej, men vänta lite nu, utan att fuska nu. Sitter du i en låda alltså? Om du sitter i en låda så får du säga det, för att, annars kommer jag aldrig hitta dig, för att jag vet inte hur. Ja. Sitter du i en låda? Det lät som att jag var en låda där. Nej, nej, nej. Du får säga till mig hur fan jag kom in i lådan. Ja, oh, där! Oh, vänta, du... Kan vara låda. Va? Det är hur jag. Vad är du? Jag hittade den här ska jag komma in på. Menar ni att ni har sett hur fan man kommer in? Jag vet inte. Ja, man kommer in lätt. Men vänta. Va? Hoppa upp där någonstans då, om det går. Jag vet inte. Ska jag hoppa upp? Aha, hoppa upp, YouTube. Okej, nu då? Okej, vänta, jag vet. Hur fan kan du veta det? Jag tror jag vet. Nej, eller? Men förklara då om ni vet, det jävla bengon. Nej, jag vet inte om det är... Eller så är det bara jag som är dum i huvudet. Nej, du som gömmer dig, kan du hjälpa mig, eller? Jag hittar bara något ställe att komma in. Jag kommer inte ihåg vart var. Kan du försöka komma ut då? Kan du försöka komma ut? Men det är ingen som steppar här. Det är ingen här. Det var någon som steppade med en låda där innan, det hörde jag i alla fall. Ja, oh, det var det jag tänkte, för att den där rörde på sig. Rör på dig en gång? Varför, vänta, varför är han en låda för? Har han tagit någon propphandspistol eller vad? Men va? Hur fan är du en låda? Vad fan är du? Varför blev lådan så stor för? Varför blev lådan så stor? Jag tänkte att den där lådan hade rört på sig, eller så var det bara jag som var dum i huvudet, tänkte va? Jag. Va? Hur fan fick du så stor låda? Jolene! Oh my god! Va? Ja, okej. Okay. Ja, vi hittat han. Tre stycken kvar. Vilka är det som leder? Lever? Gugge. Gugge, och vem mer? Jag. Emma. Är det varmt nu? Nej. Ja. Nu var det jättevarmt. Mm, det var väldigt varmt där. Det har varit smash. Oh my god. Det är riktigt varmt. Tjena! Nej, men är du här? Jävla boxjävel! Streak och vem mer lever? Gugge? Jag lever inte. Ledtrådar grabbar. Smash menar jag. De två sitter på samma ställe. Va? Okay, vad gör vi? Vi har en dubbelvinnare, men ni får ge mig en ledtråd. Ja, det gör de. Ge mig en ledtråd då. En propeller. Va? Det var den bästa ledtråden. Sitter ni där? Nej. Jag ska bara testa om den funkade. Va? Jag har ju kollat här YouTube. Men nej. Ja, men det är propellern. Alltså. Kolla det. Mother trucker! Va? Kom igen! Vänta, ser du inte mig? Nej. Säg inte att jag är blind, för man ser kommer fan inte någon. Kolla mig, Petter. För fan.
Alltså. Hello, eller? Åh, oh, ja. Hur fan skulle jag ha sett dig? Du är ju för fan grön. Ja, men du gick väl förbi mig en gång. Hello, mother trucker. All right, vi kör runda till YouTube. Kommentera Gugge och Smash är bäst. Alltså, jag blir hittad först nu, då är det fan bullshit. Och Joni Pissmyra. Och Joni Pissmyra, ja. Nu kommer jag. Sitter någon här igen, alltså, då blir jag förbannad. Blir du förbannad? Okay. Det är ju enkelt att hitta dem. Men på riktigt, jag orkar inte. Ha det fint, visse. Ja, men snälla någon. Det blir inte jag hitta först i alla fall. Woo! YouTube, kommentera visse pissmyra. Och Kevs. Hallå, anonymous. Alltså, anonymous. Spring och hoppa 360, boom, nyllface. Okej. Boom, nyllface. La, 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 la. 1, 2, 3, 1, hittad. Okej. Okay. YouTube! Ni får gärna länka creative-banor under. Ni tycker vi ska spela in hide and seek på. Alltså, det går inte. Alltså. Jag hörde någon steppa. Kul att man slipper skola måndag för att man har studier då. Det är Joni Pissmyra, du behöver inte leka cool. Nej. Jo, det behöver jag. Oj, wow, parkour. Här kan man sitta. Här, vad fan satt jag här? Hallå? Jag kommer vinna. Fan vad jag... Oj. Nej. Rawaya! Säg hej till YouTube! Nej, vad fan, Rawaya, haramas. Haramas! Säg hej till YouTube. Jo, kom nu hit och säg det. Jag gillar Jonis mamma, hon är bäst, Jonis mamma. Joni Banunis! Men Edda, sitter folk där uppe igen nu så är ni fan tråkiga. Men vad fan! Okay. Det är ingen som sitter här, va? Gugge! Jag hade inget utan. Ja, säg hej till YouTube, Roya! Hej, YouTube! Hur säger man hej och YouTube på arabiska, Roya? Marhaba YouTube! Kommentera Roya kung också. Nu ska vi hitta er. Nu jävlar kommer jag. Helen, hotta potatas! YouTube, hotta potatas! Sådär, har du hackat lönehån? Oh, det där fattar inte jag ett skit av. Nöka nönehån. All right. Huh, här sitter någon. Pink Sky, hittad YouTube. Fan, jag blev inte hittad först nu, det är sjukt. Det är sjukt. Vem sitter ens bredvid mig? Nu kommer jag. Marhaba kifak, jennen, hatta patatas. Marhabas. Ehlen. Vad betyder ehlen, Roya? Ehlen. Nej, ehlen. Ehlen. Välkomna. Välkomna, betyder det det? Ja. Ehlen, YouTube. Ehlen, marhabas. Hatta patatas. Ehlen, ny video. Med Joni Piss. Vänta, om någon satt sig här nu så jag blir jag förbannad. Du kanske ska börja säga så i dina inter. Då går vi. Årets sämsta platser går till Superhamstern och Shriek. Helen! Har vi många araber som tittar på mig på YouTube eller? Marhabas! Okej, okay, det är 8 pers kvar. 8 pers. Oj. En jävla trofé här. Här är någon, jag svär. Ja. Helen! Välkommen. Välkommen till min pistol.
Kan du sluta hitta mig hela tiden? Jo, ni banoni! Kan din mamma Kevs Alligator? Vem fan är som din mamma? Jag svär. Streamen, alla som vill ha att Kevs Alligator kommer ut på YouTube och på Spotify. Jag vill att ni gillar min video och prenumererar på kanalen. Så vet jag att ni vill ha den. Och så, kommenterar. Ja, ni kan kommentera Joni Pissmyra. Och Gugge och... Nej, att vi vill ha Kevs Alligator. Men vänta lite nu, pausa nu. Var fan sitter ni? Fuskar ni? Nej. Helen! Jag har fått pausa. Vänta lite nu. Jag har ett jättedåligt ställe. Uppenbarligen har du... Det är på ditt ställe, vad dåligt. Oh, det här. Inte en chans. I call bullshit. En. Det var enda stället jag inte kollade. Okej, ni andra här uppe. Lodde han är. Helen! Jag vet inte, jag måste... Hallå, eller? Hallå, Will Bobber! Okej, det är 4 personer kvar. Marabba Kifakus. Okej, nu får ni ge mig... Därför hon gillar inte dig. What? Oh my god. Vilken man? Alltså, Oh my god. Det där var ju bästa buggen. Nej, det är jag som har supersyn. Hon sitter vid grönsaker. Ja, men tyst nu allihopa. Tyst nu allihopa. Skit! Okej, vilka två är det som lever? Haha! All right, sick. Nu får du ge ledtråd. Du sa att jag var sämst, ha? Nu vinner jag. Ha? Ni sa att jag var sämst, ha? Vad sa du då? Ge mig ledtråd. Det är cool. Helen? Helen? Det här är fusk. Oh! Det där räknas som fusk, eller? Fusk? YouTube? Du sa att jag var sämst. Nu får ni kommentera. Vilka Hide & Seek-banor ni vill se och vad folk ska bygga. Ni får prenumerera, ni får kolla in lite andra videos, ni får kommentera om ni vill ha Kevs Alligator och så får ni kommentera Joni Pissmyra, okej? Nej, Joni Pissmyra.